hela glada. Och alla andra också. 1909 så införde regeringen Lindman, alltså den regering som leddes av den så kallade högermannen Arvid Lindman, allmän rösträtt för män vid val till riksdagens andra kammare. Arvid Lindman var en skam som svek i en stor, viktig ödesfråga. 1921 så infördes kvinnlig rösträtt i Sverige alltså. 1922 så infördes rösträtt för män som värnpliktsvägrat. Och ytterligare begränsningar togs bort 1945. Exempelvis så fick man nu rösträtt även om man var försatt i konkurs eller om man var under fattigvård. Under samma tidsperiod så har kungamakten begränsats i Sverige. Och sista spiken i kistan där kom ju med den nya grundlagen 1975. Sen dess så har ju kungen helt och hållet en ceremoniell funktion. Kungen styr visserligen över Svenska Akademin. Men Svenska Akademin är ju en privat stiftelse och det står ju i deras stadgar. Det har ju ingenting med staten eller politiken att göra och ska heller inte ha. Så där ska inte politrukerna blanda sig i, även om de säkerligen skulle vilja. Vad mer har hänt i Sverige under den här tidsperioden? Under tiden då rösträtten har utvidgats och kungamakten har tryckts tillbaka. Ja, exempelvis så har man avskaffat kärnfamiljen, mer eller mindre. I början av 70-talet så förde man fram en ny familjepolitik i Sverige. Och den här politiken, som ju framförallt företrädde Socialdemokraterna, framförallt, de är inte ensamma här, men framförallt, den syftade då till att se till att ingen för någon form av trygghet skulle vara beroende av några anhöriga. Man skulle se till att kvinnor inte var beroende av sina män, barn inte var beroende av sina föräldrar och de äldre inte var beroende av sina vuxna barn. Utan allt sånt här skulle istället myndigheterna sköta. Staten skulle så att säga vara alla goda gåvors givare. Och en sak som man såg under 1970-talet var ju en explosion av antalet skilsmässor. Så kärnfamiljen må kanske inte vara helt avskaffad i Sverige, men den blev verkligen skjuten i sank, den blev skadeskjuten. Och i samband med det här så avskaffade man sambeskattningen. Sambeskattningen var ju sån att om en man, för det var ju oftast en man, lönarbetade medan hans hustru var hemma och skötte hem och barn. Så eftersom vi hade sambeskattning så fick ju den här mannen lägre skatt än vad han skulle ha drabbats av om han vore ensamstående. Eftersom han dessutom hade sin hustru och sina barn att försörja. Men det här togs bort. Och kvinnorna skulle ut på arbetsmarknaden. Och det fanns kvinnor på arbetsmarknaden innan också. Självklart fanns det det. Men nu skulle kvinnorna i stora massor ut på arbetsmarknaden. Det skulle vara en skam att vara hemmafru. Som de började kalla det. Innan dess så hette det husmor. Och en husmor är alltså en mor som tar hand om barn och familj. Eller barn och hem. En mycket hedersam sysselsättning. Men det skulle bli en skam. Alla skulle ut på arbetsmarknaden. Vad tror ni det gjorde med lönerna? Tänk efter själva. Vad händer om plötsligt antalet... Alltså mängden tillgänglig arbetskraft nästan fördubblas. Vad tror ni händer då med lönerna? Det gick från att det var ett val för kvinnor att arbeta till att helt enkelt både män och kvinnor var tvungna att arbeta för att kunna försörja sig och sina familjer. Det räckte inte längre med att en, oftast mannen då, som är naturligt. För kvinnans domän är av tradition, kultur, historia, allt. I så gott som alla kulturer så är kvinnans domän hemmet.
Vikingakvinnorna var de som hade nyckeln till hemmet. Medan mannens domän är världen utanför. Att män har varit så att säga överrepresenterade bland de styrande, såväl i den privata sektorn som i den offentliga, är ingenting konstigt. Det har varit mannens uppgift att bege sig ut i världen, medan det har varit kvinnans uppgift att sköta hemmet. Och det har generellt sett varit en väldigt bra arbetsfördelning. Undantag finns. Jag säger inte att det är fel på alla kvinnliga ledare. Om vi ändå ska gå in på demokratiskt valda ledare, så är ju Margaret Thatcher en av de bättre. Så undantag finns. Men de här kvinnorna som har kvoterats fram nu för tiden, det består ju till minst 90% av stolpskott. Många av männen är också stolpskott. Men jag skulle hävda att kvinnliga politiker generellt sett är ännu större stolpskott än manliga politiker oftast. Men både när det gäller manliga och kvinnliga politiker, så är ju problemet att man har utvidgat rösträtten så att kreti och pleti får rösta. Och många har ingen aning om vad de röstar på eller för. Och det är ju också det som är... En del säger då att vi har ingen riktig demokrati. Vi borde ha direktdemokrati istället. Det gör ju ingenting bättre. För det är ju inte så att man bara ska rösta i de stora frågorna. Som EU-medlemskap eller NATO-medlemskap. Eller om man ska bygga miljonprogram. Eller vad man nu ska göra. Det är inte bara de stora reformerna det ska röstas om. Utan det är också hundratals och åter hundratals små skitfrågor som de flesta, inte ens jag, bryr sig om. Men med direktdemokrati ska alla gå och rösta om det här. Och ingen kommer att ha tid att sätta sig in i vad dessa saker innebär. Mycket av den här kritiken kan även redan nu riktas mot de valda politikerna. Men det blir inte bättre av att låta fler rösta. Utan vad är det som man behöver göra? När det gäller den politiska makten, så beskrivs det egentligen i domarboken i Bibeln det idealiska samhället. Samhället styrdes av domare som dömde enligt Guds lagar, Guds 10 bud. Och det var det. Alltså det gamla Israel var en gudsstat. Men folket, israeliterna, ropade till Gud att de ville ha en kung som de andra folken i regionen hade. Och Gud gav med sig. Han sa att ni vet inte vad ni ber om. Men han gav med sig och gav dem en kung. En del kungar var bra. Som David och Salomon. Andra kungar var dåliga. Och många var lite mitt emellan. Och det gäller förstås också de monarker, konungar, kejsare, hertigar med mera. Som vi har haft i både Sverige och andra länder i Europa och runt om i världen sedan dess. Men en skillnad, en stor skillnad mellan en monark som har ärvt sin position och en vald president eller statsminister, antingen direkt eller indirekt valda, är att den valde politikern är bara en förvaltare. Han äger inte riket, inte på något vis, och har därför som huvudsakligt intresse att försöka berika sig själv så mycket som möjligt under sin tid vid makten. Antingen genom att direkt, genom att plundra sitt rike, vilket man ju kan säga att man kan se i Sverige att så har skett. Eller indirekt, genom att använda rikets resurser för att skapa sig en reträttpost i andra organisationer. Vilket politiker i såväl Sverige som Norge som många andra länder också har gjort. Demokratiskt valda och allt det där. Varför skulle det då vara annorlunda med en monark? Man kan kritisera dagens monarker. Karl XVI Gustav eller Harald XV Norge eller vem det vara månde. Och deras tronarvingar. Man kan säga att kronprinsessan Victoria av Sverige eller kronprins Håkon av Norge har varit på diverse globalistkonferenser och fått en massa tokiga idéer. Så kan säkerligen vara fallet. Men en monark som har ärvt sitt rike är på sätt och vis landets ägare, dess innehavare eller innehavarinna. Och får därför ett egenintresse. Dels av att det här riket som är deras, att så att säga värdet förämtar sig.
Och att folket är nöjda. Att inte folkligt missnöje leder till bondeuppror. Idag är det väl kanske inte framförallt bondeuppror, men att det inte blir folkliga uppror. Och har man en monark som alla vet har blivit ditsatt genom att råka bli född i rätt familj helt enkelt, så är det ingen som inbillar sig att monarken hela tiden står på deras sida. Eller att alla är delaktiga i styret. I en demokrati så heter det ju att alla är med och styr. För att man har varit gått och röstat och lagt en papperslapp i en låda vart fjärde år. Eller som i Estland, tryckt på en knapp på någon app. Och så har man liksom varit med och styrt. Och så är alla med och styr över sig själva. Det är en illusion. Hela demokratin är ett skådespel och en stor illusion. Med en riktig monarki av det klassiska slaget så försvinner den illusionen. Och det gör också att monarkerna måste akta sig mer än vad presidenter och premiärministrar behöver göra för att inte reta upp folket. Och så kan vi bara titta på historien. Allmän värnplikt till exempel, som jag nämnde. Det är någonting som har kommit i samband med moderniseringen och demokratiseringen. Det var någonting som Napoleon hittade på. Och trots att Napoleon krönade sig själv till kejsare så var ju han en usurpator. Han var ju ett resultat av den franska demokratin som urartade och ledde till den här despotin, nämligen Napoleon. Så vi behöver mer makt åt kungen. Vi behöver begränsa rösträtten. Alltså, ta det här med till exempel att Sveriges riksdag 1975 fattade beslut om att Sverige skulle bli mångkulturellt. De flesta som fattade det beslutet förstod nog inte själva vad det var de röstade om. Och nu menar jag riksdagsledamöterna. De kanske tänkte att det var trevligt med pizza, eller inte vet jag vad de tänkte. Några av dem fattade säkert. Men de flesta begrep nog inte själva vad det var de ställde till med. Och vi lever nu, nästan 50 år senare, i konsekvenserna av detta. Inte bara i Sverige, men i hela Västeuropa. Och det har till och med börjat komma hit till Baltikum. Även om jag inte har sett några lakritstroll idag. Men det kommer väl. Man brukar få syn på dem lite här och där. Under en stark kungamakt så är det högst osannolikt att det här hade skett. För om Karl den 16 Gustav hade haft makten i Sverige och hade infört något liknande på eget bevåg, då hade folket gjort uppror. Och det hade han vetat. Dessutom så fostras monarken till att vara som en far för sitt folk. Medan de som blir valda till politiker är de mest hänsynslösa. De som lyckas ta sig fram i det politiska spelet, broilerserna. Och jag borde veta, för jag har varit medlem i ett antal partier. Och det spelar ingen roll om det är Moderaterna eller Socialdemokraterna. Det är samma skrot och korn överallt på hela spelplanen. Det kan ju hända att det finns några små partier med lite bättre kandidater just nu. Men det är demokratin som har försatt oss i det här läget. Demokratin har lett till familjens upplösning. Demokratin har omgjort Svenska kyrkan till en vänsterorganisation som sysslar med bögäktenskap. Demokratin har lett till en massa barnamord som i sin tur nu används som ursäkt för folkutbytet, för att det inte finns tillräckligt många svenskar som kan göra jobben. Nej, för de har blivit mördade i sina mödrars magar. Och det är inte bara mödrarna som bär skulden där, utan även barnens fäder som tjatar som mödrarna om att ta bort det så att de slipper ta sitt ansvar. Och hela systemet som har pressat på att det är bättre för en tonårstjej att döda sitt barn än att föda det. Och det är framför allt etniskt svenska barn som mördas i mammas mage i Sverige. Framför allt. Vilket påskyndar folkutbytet. Så vi behöver vända om. Vi behöver, jag vet inte hur det ska gå till, men på något vis så behöver vi börja montera ner demokratin. Vi behöver begränsa rösträtten steg för steg, eller kanske helt enkelt ta bort den. Överlämna makten till konungen. Han kan förstås ha en riksdag som han delar makten med, men kungen måste ha ett absolut veto där han kan inlägga veto mot galna beslut fattade av riksdagen. Han kan ha en regering eller ett riksråd, men samma sak där. Kungen måste ha veto. Och kungen bör dessutom kunna föreslå beslut själv. Vi måste dit.
Om det går, jag vet inte. Jag vet inte hur vi ska dit. Om det finns något sätt överhuvudtaget. Men det är dit jag vill. Död åt demokratin. Leve monarkin.